Tjingelångan och välkomna till produktvideon för våran polermaskin. Ja, det har ju tagit en bra stund, men nu har vi äntligen plockat fram en riktigt härlig polermaskin. Ja, som är inte bara snygg, den är jävligt bra. Låg vibrationsnivå, låg ljudnivå och den är superenkel att använda. Så att den här videon blir väl kanske inte världens mest invecklade video. Vi ska självklart packa upp den här ur lådan, visa vad allting innehåller, hur maskinen funkar, självklart visa lite på en bil med lite snabba tricks och såna här grejer. Men ja, vad fasen, vi börjar med att plocka upp maskinen såklart. Så där då, den kommer i den här snygga svarta lådan. Och i så är en 6 meter avtagbar strömsladd som är jättemjuk också. Så här har vi själva maskinen då. Riktigt smutt polermaskin. Den har 15 mm oscillerande, alltså slaget på den. Fungerar med 125 mm polertrisser, alltså som våra egna och vad man nu vill använda för något annars. Lite av liksom huvudusparna på den då, avtagbar sladd. Jäkligt låg vibrationsnivå i den och framförallt som för mig själv som har använt ett av de större märkena på marknaden i alla år. Alltså jag kan inte mer än efter kanske 10 minuter, en kvart numera får jag helt galet skak i händerna. Och vi har även en polare till oss som jobbade professionellt som fick avsluta sin karriär på grund av alla skakningar och sånt där. Så vi har lagt jättemycket fokus på den här maskinen att få den att vibrera så lite som möjligt. Det är en 1000 watts motor i den så den kommer absolut orka, ni vet när det kommer runt så här böjar och kanter och grejer. Och sen är det faktiskt också digital display på den. Man kan välja lägen då från 1 till 6. Så den går då alltså från 2000 varv till 5200. Så att den här maskinen kommer både ni som har det bara som en liten rolig hobbygrej eller ni som gör det professionellt kommer bli supernöjda med den här maskinen. Ja, men jättetrevlig att använda, bra vikt, alltså själva viktbalansen i den. Kul med den här digitala displayen och såklart så sparar den ju så att vill man bara fortsätta på det varvet man är eller så kan man klicka runt den, men det ska jag visa sen också. Och ja, annars är det inte så jäkla mycket konstigare än så. Det sitter även en liten lampa här som man kan tända om man väl ska belysa upp lite på padsen och såna här grejer. Annars bara snygg med Tearshine-loggan, vit och svart. Jäkligt robust, trevlig maskin. Och ja, det är väl inte så mycket mer att säga. Det är en polermaskin. Jag ska visa hur den fungerar på en bil helt enkelt. Yes, sådär. Då drar vi igång. Och jag har börjat med att prima padden lite. Alla hur man polerar och hur man ska göra och sådana grejer. Alla olika idéer, olika tips och tricks och sånt. Jag brukar alltid prima padden, alltså i med lite medel från början. Försöka gegga ut det lite. Och sen typ 3 små ärtor räcker liksom. Sen ser vi till att starta så att vi har på ettan på maskinen. Så att vi liksom duttar ut det lite över. Jag brukar smeta det lite också sånt. Och sen så för vi ut det på nummer 1 på maskinen så att vi verkligen vet att vi täcker. Normalt sett beroende på hur stora paneler och allt man ska göra får man dela upp det i lite sektioner och såna här grejer. Men här är mer bara för att liksom visa hur maskinen funkar och allt sånt där. Så vi börjar på ettan och bara drar ut medlet. Sen såklart beroende på vilket polermedel ni kör. Jag kommer köra på typ 2an, 3an nu, bearbeta ytan tills jag tycker att det känns nice. Det här är ju vårt Restore polermedel. Sen byter jag bara pad och ökar och avslutar liksom med en finare pad utan att torka av emellan. Så får vi se lite hur det blir. Och ja, polering, då är det ju så här. Helt beroende på vad det är för typ av lack. Ibland måste man ha ännu tuffare pads, man kanske behöver ännu finare pads. Så börja alltid typ som vi har gjort nu med typ en halv panel, en liten panel. Testa er fram vad som fungerar bäst just i ert fall liksom. Men jag som sagt, jag börjar på 2an, börjar bearbeta ytan, kanske öka till 3an. Fortsätter tills jag börjar känna att den har kuttat av rejält och sen som sagt så byter jag till våran mediumtrissa och kör på. Och ja, här ser ni skillnaden. Här blir det ju blankt och fint och ja, här är det fortfarande helt matt. Och den här grejen är ju superenkelt själva. Sen är det ju såklart när man polerar. Alltså man kan lägga flera timmar på en dörr för att jaga ut varenda liten repa. Eller så nöjer man sig med ett sånt här lite enklare resultat som vi har gjort nu. Bara körde på med våra Restore polermedel, började på låga varv.
bytte pad till våran medium pad, avslutar på lite högre varv. Och ni ser ju när man gör hela bilen så kommer det bli en jätteskillnad från det här grådassiga till mörkt och svart igen. Liksom. Polering överhuvudtaget, det är en liten konstform. Liksom. Så att, tro inte att man kan blåsa av en bil på en timme och ha liksom värsta SEMA-utställningen. Utan ska man göra en bil ordentligt, då är det många timmar man får lägga ner med själva poleringen. Då. Men ni kan ju blåsa av bilen och bara få ett sånt här supernice resultat och det kommer se superfräscht ut. Där har vi den då, våran polermaskin och som vi sa innan, jättetrevlig polermaskin, 15 meters slag alltså på det oscillerande, digital display, passar till 125 mm pads, perfekt för er som antingen är nybörjare eller proffs såklart också. Framförallt låg skaknivå, det är ni som har jobbat med maskiner tidigare vet att det hör inte till vanligheten. Och som ni såg, jätteenkelt att få ett bra resultat och var nu liksom inte rädda att polera utan börja lite försiktigt, ta inte i så jäkla mycket. Liksom, det är ingenting som kommer gå åt skogen bara för att man börjar polera och självklart kan man använda den här till både till bilen, till båten, till MC:n, vad man nu vill egentligen. Och annars den finns inne på tearshine.com, ute hos våra återförsäljare och självklart så finns den färdig som ett kit med allting, med polermedel, dukar, pads, allting ni kommer behöva till. Och hoppas ni kommer gilla maskinen, kommentera gärna in under vad ni tycker om den och vad fasen, annars så syns vi i kommande produktvideos.